På Staffansvallen spelades det seriefinal minsann i division 4 inför stor publik mellan Staffanstorp United och Trelleborg FC. Förutsättningarna var solklara. Staffanstorp behövde vinna för att ta steget upp i division 3. Trelleborg behövde bara ta poäng. Det blev ett drama. Efter det att Trelleborg tagit ledningen kvitterade Staffanstorp i början på den andra halvleken. 1-1 stod sig sedan in i det längsta, och hur det låter när man vinner division 4. Ja, det låter så här. Kevin Harletun, 1-1 på Staffanstorp innebär serieseger för Trelleborg FC. Vad har du för känslor innanför bröstet? Ja, det är oerhört glad. Tacksam för detta. Jag var en av dem som kom hit för att hjälpa dem att vinna division 4. Och det har vi gjort. Så jag är väldigt, väldigt tacksam för detta. Beskriv resan från februari-mars fram till början på oktober. Ja, vi har jobbat hårt. Både taktiskt och... Jag har allting, satt vår spel i det som vi vill ha den och jobbat igenom hela serien. Lätt nästan till efter varje omgång nästan. Och vi är 5 minuter kvar och nästa senaste omgång så hade ni liksom seriesängen där. Hur var det att tappa det och behöva tända om? Det var synd. Många spelare efter i omklädningsrummet stannar kvar liksom i över en timme och vad ska man säga, söder lite grann. Men fick stort sett tillbaka sen när det var ny träningsvecka och ny match liksom. Och, nu är vi här, vi tar ett poäng som vi behöver och vinner matchen. Så det är det viktigaste. Vad är det som kännetecknar det här laget tycker du? Ja, vi jobbar stenhårt för varandra. Men det gör man i bottenlag i division 7 i norra Rörum också. Vi har kvalitet också i detta laget. Ja. Du steg från 4 till 3 i stort. Hur klarar klubben av det? Jag tror inte det ska vara några problem. Hela organisationen är fantastisk. Det finns mycket att bygga på här i den här klubben. Det ska nog inte vara något bekymmer överhuvudtaget. Och vad är det som händer med fotbollen i Trelleborg? IFK Trelleborg går upp, ni går upp. Det är till lag på väg upp och till och med 10 för att få sniff på allsvenskan. Ja, det är riktigt kul. Det är kul att vara Trelleborg i dessa stunder. När det går bra för alla klubbar, eller de flesta klubbarna i Trelleborg. Det är bara att vara tacksam och ja, man ska vara glad för detta. Det finns olika klubbar i Trelleborg där man kan representera och som spelar bra fotboll. Och du gjorde det här viktiga 1-1 målet idag. Vad har du att säga om det? Jag får en bra passning av Möller, han hittar in till mig. Jag ser mig lite långt ute, drar på ett skott och den går över. Det är fantastiskt. Hur var slutminuterna där ni stångades och försökte försvara det här 1-1 in i döden? Ja, men det blev så. Mycket känsla och mycket adrenalin. Vi ville ju bara få detta poänget och liksom vinna serien. Och det gjorde vi. Jag är oerhört glad och tacksam för detta. Hur ser ditt 2023 ut? Har du börjat tänka på det? Det tar vi inte nu. Det Nej. Vet vi inte. Vad händer nu då? Det är fri bar hemma hos tränarna i Trelleborg. Ja, något liknande. Det brukar vara så. Dags för sjukskrivning imorgon alltså. Nej, det blir ingen sjukskrivning. Det löser sig nog. Lycka till. Tack. Ja, det blev serieseger till slut även om ni satt hårt inne. Beskriv vad du kände under de här sista minuterna. Ja, alltså det var mycket spänn. Man var så nervös, man var så spänd. Man var också samtidigt var man så tänd. Ja. För vi vet att det finns mycket att spela på. Matan ligger 1-1 där, de sätter press på oss. Och killarna vet att vi måste jobba som satan. Kände du någon gång att ni var på väg att förlora det som ni hade byggt upp? Nej. Det som jag kände under matchen är att vi släppte in ganska tidigt mål där i andra halvlek. För det jag skulle förvänta mig är att vi håller vårt ledning. För i med matchen går, då kommer Blom bli frustrerad. Och det är det vi verkligen vill, men de lyckades göra mål tidigt. Så klart. Då känner jag, detta kommer bli jobbigt. Och jag står där och skriker att killarna inte blir nervös utan fortsätter jobba. För vi vet att kvaliteten finns och att vi jobbar som satan.
Gör vi det, då kommer de att ha ett helvete, vilket det blir. Även om de hade mycket boll, men det är bara 2-3 målchanser man kan säga att de lyckades skapa. Nu, den här klubben har avancerat ganska snabbt nu. Hur ser det för framtiden? Hur går din dialog med klubbledningen och så? Alltså, hela fokus ju var på att vi ska göra jobbet. Och det har vi gjort idag. Vi har levererat nu. Och sen kommer jag och styrelsen sätta oss ner och prata vidare hur vi ska göra inför nästa säsong. Nu är det dags att njuta lite grann först alltså. Vad sa du? Dags att njuta lite först alltså. Ja, gör det då. Lycka till. Tack.